Johan från Fitzpatrick här igen. En till Sandberg-bas, den här gången en liten udda fågel. En Umbo heter den, efter basisten Umbo, en tysk kille som spelar med bland annat Paul Young under 80-talet och 90-talet. En Lake Placid Blue, den här är passiv, en lite egen look. Det är al i kroppen, rosewood i greppbrädan, lönn i halsen, som vanligt. En grym bas, sugen, snacka med din lokala musikhandlare. Lycka till!